Nej, lille vän! Hej och hej då! Välkomna ska ni vara till ett helt nytt Golfit. Fick en känna att han är super... Oh, yeah. Jag var inte så taggad sist, va? Nej, sist gången var du inte så taggad. Och idag så kändes jag lite övertaggad på första... Första skottet. Nu gör jag något så dumt här. Att jag fortsätter köra YOLOS när jag bara egentligen ska IF. Nej! Vänta, nu här kommer jag inte komma över. Jag ska inte hålla på och köra YOLOS när jag vet att det går åt helsike. Och nu börjar jag den här banan med att köra YOLOS. Nej! Ditt lilla äckeltrattbana. Det här kommer bli rage idag. Jag känner det på mig. Det är bara ett litet hål. Ja. Se nu, så tar man muskelminne. Ser man så här. Kolla ragen snart. Nej, vad tur du har! Du kan väl inte säga att mitt muskelminne är tur, din babian? Ska jag bara veta? Alltså, okej. Okay. Nu får du slå först, så ska vi se vad som händer. För jag har redan listat ut vad det här för typ av bana. Äcklig är vad den är. Ja, du ser. Förstår du vad jag menar? Det var ett hål där! Det var ett hål där, figen! Ja, du. Det var det faktiskt. Nej! Nej, jag var så nära hålet! Vänta, om jag kör då. Du, det där är inget hål. Jo. Det var ett hål där. Såg inte du hålet? Jo, jag ser hålet, men... Det är en jädra trigger där som gör att man blir triggad. Nej! Kolla! Jag satte den. Ja, berätta mer. Kolla, Figen! Jag kan hjälpa dig! Figen! Alltså. Om du inte passar dig så kommer jag hem till och slår dig. Så säger har jag aldrig sagt. Jo, tre gånger. Jag har gånger. Sagt så här, om inte du skärper så kommer jag hem till Örebro bitchsläpare, brukar jag säga. Men ja, inte, det är väl att slå. Om du inte passar dig så kommer jag hem och slår dig. Ja, men det är väl som samma jävla, innebörd. Som jävla björnligan liksom. Ja, du är björnligan. Det här kommer bli ännu värre nu. Kolla nu vad illa det kommer gå. Men ditt äckliga! Ja, vad säger de den? Kolla nu. Hallå, väggen! Ja, men du måste köra triggern också. Nej! Vilken jävla tur du har. Du visste inte ens att hålet var där. Jo, jag visste att hålet var där, men det var inte meningen att slå så långt. Det gick bra ändå. Varför? Åh, äckel. Vad är det? Hoppas ändå skit. Ursäkta? Jag är så bitter gällande det här spelet. Fruktansvärt bitter. Du bara vill med skit. Ja. Hoppas det händer skit. Jag är så sympatisk. Nu ska vi se här. Åh! Berätta mer. Jaha, så där kunde man tydligen göra. Men varför fick du starta där? Så, färdig. Tack. Men hur hände det där? Ja. Var lite strategiskt taktisk och snygg. Ursäkta? Ja, du hörde vad jag sa. Mm. Hopp. Farbror får byta batterier i hörapparaten. Farbror får byta batterier i hörapparaten. Så. 2023, jag fattar inte varför du gnäller för det. Vi ligger ju typ nära. Jag har aldrig gnällt. Jo, det har du gjort hela tiden. Kan man skjuta åt andra hållet då? Vad händer då? Ingenting. Birdie! Nu börjar det gå bra. Birdie, nam, nam. Jag har använt min negativa energi till något positivt. Hopp. Hopp! Nu så. Hoppla! Oh. Nej, ursäkta? Ja, det var ett kant. Det blev kantstött. Ja, men det lät som att det var i. Det sa så här. Märkligt. Den fejkade för mig. Det är en liten jävla boost här. Undrar om man på något sätt kan komma upp kan där. Kan hoppa upp där, ja. Eller så är det ett annat. Det här känns jätteosäkert. Ah, ja. Man lever bara en gång. Vänta, vad händer om jag gör så här? Oh, fuck. Nej, det gick inte. Figen? Ja, det är jag. Vi måste komma upp här istället. Varför då? Därför att...
Jag vill ju vinna. Ja, men, ja, men du, ditt här. Lilla äckliga hål. Det är ett hål här borta, Viggen. Ja, I know. I know. Ha, ho. Just a little bit. Ooh, a little bit more. Ja, men inte det där hörlet. Jag menar, det hörlet som var... Jo, men det är väl säkert... Ah! Bara... Ja. Det är säkert bara en luris, är du? Nej, det var ett riktigt hål där. Ja, jo, jo, men att man ens kan ta sig dit. Eller så är det nästa hål, det vet inte vi. 31-31. Jo, men det är ju... Jag ville ju jola och du bara... Nej, jag vill inte jola, jag skiter i det här. Ja. Hål 1, tack. Oj. Det här var en cool bana. Fast kommer den sluta rulla någon gång? Nej, Bosseröv. Jaha, okej. Okay. Det är sån här jädra trollbana. Oj, oj. Vojne, vojne. Jag har ont i halsen. Ja, men sluta med det. Vadå sluta med det? Ja, du hörde precis vad jag sa. Sluta ont i halsen. Det var så svårt. Nej, men du, din lille veke handled. Vad gör så. Du? Din lille veke handled? Ja. Very GG. 36. Very GG. Very good gomisnod. Och vad händer nu då? Jaha. Vad sysslar du med? Ja. Spela golf. Och... Hopp! Vad är det som blinkar här? Ja, du kan ju testa. Nu är det precision som gäller. Och så är det för vekt. Fan, din var riktigt vek. Min var lite halvlagom vek. Nu och så gör jag en repris. Riktigt vek. Ja, better safe than sorry. 39-42. Ja. Okej. Okay. Okej, okay. Back to business nu. Lite mer negativ energi så jag kommer igång. Är det tentakler överallt? Ja, tentakler. Nej, rasseltratt. Wow, wow! Mm. Ja, gör så igen. Nej, eller ja, eller va? Fan också att du att jag inte passade på att skjuta där när du hade... Lärpat upp grejer. Oj. Oj, jävlar. Rätt i tentakeln. Och hej. Hopp. Nej, men sug. Tratt. Va? Ursäkta. Team. Nej, men när du tryckte på den där, när du kom dit så var det en liten... lite tur. Nej, men så, ja, det också. Men så var det, så poppade den upp det, då hade jag kunnat passa på och köra över bollen. Köra över bollen. Mm. Mm. Märkligt eller? Ja, jag tror du kommer stråka ut. Faktiskt. Vad händer om jag gör så? Nej, det var ingen trigger där. Nej, den här stråkar ut på. Mm. Den här var faktiskt jävligt YOLO den här banan. Hopp. Jag tror att den som flippar nästa gång, det blir whippet. Jag känner att med den banan där, ja. Så nischkot. Ah, men kom igen, jag var i fucking hålet där på riktigt alltså. Du vet. Illa. Illa. Oh, du. Okej, okay, vad händer nu? Det vet inte vi. Den där tentakelbanan där var inte... Den var inte snäll. Nej, det var det inte. Ah. Okej. Okay. Så kan man tydligen göra. Nej, men skalbagge. Nej, men kolla här. Ett fucking tempel. Ja, rätt i templet. Sänks det någon gång, eller? Nu har vi sket i det blå här. Ja, inte vi. Fan också. Vadå fan också? Du fan ändå, också att den är tentakel... Ja, fast du, jag faktiskt stråkade ur på banan som du råkade hoppa över på. Det var inte bra. Någonstans. Inte bra. Hur ska man, kan man hoppa över? Håltratt, håltratt. Okej, vad händer för skit nu vad är det där isen där? Kan man... Det är att du är på glid, ser du.
Kan man kommer åka som jävla guttaperka faktiskt. Okej. Okay. But that's just what I believe. Oh, not hopp. Fact. Wet ner nu då. Inte fort. Inte fort. Tyst. Very nice. Fågelbajs. Very nice. 762. Oj, oj. Okej. Okay. Mm. Höger eller vänster? Jag tar vänster. Okej, okay, då tar höger. 1, 2 och 3. Du kan ju inte ens höger och vänster, det är tydligt där. Jag vill ju lura dig. Jag vill ju lura dig. Men fick den där såg du väl ändå förut? Ja, jo. Jag får byta hål här. Och så är det likadant. Nej, lille vän! Men vänta, hur kan du komma över där? Det är ju... Det är ju... Här var det fint. Det är, för mig är det väggar där. Ja, men den snurrar lite och det är lite osynk. Nej. Nej, men du är ett lilla äckel. Fy fan. 63-64. Nu är det tajt i toppen igen. Leder jag med ett slag alltså? Jaha, är det här flera hål samtidigt? Eller vad händer? Jaha! Nu känner jag i bugget. 14, 17, 18. Det är alla hål på en gång. YOLO. Det är tydligt det. Ja, du. Vilken konstig vana. Tack. Och nu är det korset igen. Hmm. Den här vet jag hur jag ska ta. Så. Det gör du, ja. Och hej. Nej, förbannat oh. Också. Och hej. Åh, oh, så nära! Oskar! Oh, nej! Men menar du att man ska över på andra sidan? Det är ju jättekonstigt igen. Ja, du tycker det är konstigt? Ja, det tycker jag. Åh, oh, jävlar vilken fart man fick! Ja, då. Wow! Ja, det funkar bra då, i och för sig. Och så blir... Birdie. Nu vinner du, Vippidipp. Grattis på födelsedagen, håller jag på att säga. Du fyller inte år. Ja, jag får ju tacka då. Jag fyller inte år. Det är så får du inte säga. Folk tror att jag fyller år. Tumma upp för att Vippidipp fyller 43! Ja, då har jag ingen Leonardo DiCaprio direkt. Är han 43? Eller vadå? Jag tror han är typ 43. Oh, jävlar, tiden går snabbt. Eller, ja, ish, någonting ja. Sånt. Nej, Gilbert fan, Grape. Det kan han inte vara. Kan han vara så gammal? Nej, det kan han inte. Hela okay. Mitt liv förstörs ju nu. Nej. Det var den och det här, var det här hålet, ja. Ja. Pup. Oj, så gjorde jag samma sak. Jag trodde jag skulle kunna träffa den där, trots att... What near is he up on? What near is he up on, Figgy? Kan inte du ta stroke ut nu? Åh, det där var så äckligt nära. Hopp. Åh. Ska Whippet gå vinna det här? Ska Whippet ha lite äcklig tur? Ha! Whippet vinner! Sluta nu. Jag stråkar faktiskt ur på en bana förut som ja. Du bara Rico fucking jolade in på. 2-3 slag. Kolla så blir det studsade. Oj, rätt in i hålet. Traskat spel. Ja, tajta den sist i alla fall. Det går framåt. Väldigt bra, Figgen. Hur ja. Känns det? Ja, det känns... Under 100 slag idag med. Ja, det hoppas du håller i sig. Jag fick dock 10 överpar. Det var inte så bra. Men, gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp nu. Ja. Eller en smal. Och lämna en kommentar. Och prenumerera genom att klicka på den här ikonen som är på vänster sida här. Så ses vi igen i nästa avsnitt. Det gör vi faktiskt. Ha det bra! Hej, hej! Hej då!